På höstmötet så har vi ju den traditionen att dela ut förtjänstmedaljen, årets förtjänstmedalj för berömvärda gärningar inom kulturmiljövården. Och i år har vi en pristagare, och jag skulle vilja, innan jag bjuder upp den här pristagaren på scenen, vilja faktiskt läsa direkt ur själva nomineringshandlingen. Årets förtjänstmedaljör är initiativtagare till sajten Göteborgs historia och har verkat för att öka och sprida kunskapen om Göteborg och det kulturarv som vi alla vill värna om. Genom foton, bilder, anekdoter, artiklar, föredrag, studiebesök, stadsvandringar har vi fått ta del av byggnader, miljöer, företeelser och personer som har eller har haft anknytning till Göteborg. Han, för det är en han har en oförtruten kraft att inspirera oss både via sajten och framförallt genom den Facebookgrupp som är kopplad till den. Gruppens medlemmar har på ett par år med rask takt närmat sig antalet 3000. Han är en genuin förebild och inspirerar oss att skriva och kommentera om egna minnen, göra inlägg, delge varandras erfarenhet och ger oss många goda initiativ att aktivt ta del av en historia som inte bara handlar om dåtiden utan också om nutida händelser som om några år kommer att vara historia för kommande generationer. Många av medlemmarna är mycket unga och får via media som nu är tillgängligt, Facebook, massor av intressant historia om sin egen miljöbakgrund som med all säkerhet bidrar till en starkare identitet som person. Boende i Göteborg eller på annan ort har ingen betydelse. Det är intresset för Göteborg som är huvudtemat. Medaljören verkar för att hålla gruppen öppen och trivsam helt enkelt. Bara öppna famnen. Vi medlemmar är tacksamma för att han orkar göra så mycket för oss göteborgare. Han är född i Portugal, levt i vårt land i drygt 30 år och har blivit en riktig göteborgare. Han förtjänar all uppmuntran. Om nu ni inte ger den här personen den största applåden den här dagen, då blir jag besviken. Välkommen upp på scen, årets pristagare, Elio R. Duarte. Tack, Elio. Tack. Det är en stor ära för mig och en glädje för mig, Elio. Du ska veta att på ett arbetsår så är det här en av mina absoluta höjdpunkter, att få äran och glädjen och dela ut den här förtjänstmedaljen till dig. Och jag hoppas jag har den med mig. Jo, men det har jag väl. Nej, det var micken. Här, Elio, ska be att få dela ut förtjänstmedaljen som ser ut på det viset. Och jag skulle också vilja överräcka diplomet samt läsa upp den betydligt kortare då motiveringen till förtjänstmedaljen. Elio Duarte tilldelas förtjänstmedaljen för arbetet med att sprida kunskap om Göteborgs kulturhistoria och oförtrutet inspirera såväl unga som äldre att berätta en mångfacetterad historia på ett nydanande och gränsöverskridande sätt. Och lite blommor ska vi också, Elio. Några ord. Tack så mycket. Jag vill bara säga tre korta meningar som tror jag att det är viktigt för alla som sitter hos oss idag. Om ni har en vision om att ha koll och veta, synas och vara känd, lyssna och agera, så kan jag glädja er med att det är jag också. Utan historia är man ingen identitet. Tack så mycket. Obrigado. Tack så mycket.
Applåder.